bilringen där. Ja, ja, det är en raritet. Det är raritet. Vad är det på min mage nu? Eller vad det var du som var på din mage. Det är, vad är det för dag, Stefan? Det är 10. Ja, det blir 10:e sändningen. 10:e sändningen, men det är onsdag. Och vad händer idag för specialmatch? Idag kör vi en, ja, vad ska vi kalla det? Det är en specialare idag. En match med dubbla poäng. Yes, eftersom... Eftersom vi inte spelade någon match igår så kommer vinnaren idag att få 4 poäng. Tvåan kommer få 2. Och den som kommer sist får 0 poäng. Mm. Mycket raffinerat. Ja, korrektum. Jättekul. Jättekul, tycker jag. Du har 6 poäng. Det här blir lite allt eller inget för dig. Ja, det blir det. Idag måste jag plocka. Ja. Det måste komma en... åtminstone en 2 måste trilla in, gärna en 4 också. Ja, för det. Hemskt gärna en 4. Ja. Jag har varit dålig. Jag har inte respekterat mina motståndare. Nej. Det måste jag säga enkelt. Ja. Men det är inte speciellt snyggt. Sportsmanship nej, och sådär. Nej, det är det inte heller. Och, nej, av respekt för mina... mina medtävlare här så måste jag faktiskt gå in för det här nu. Så det är dags nu. Mange, ny 2. Formen är... Du tog en i måndags, men sen har det ju varit bara idel förluster senaste tiden. Trots den härliga starten. Ja, en heads up. Det stärker ju alltid självförtroendet. Precis. 10 har du. Var du Björn, undrar ni. Han är inte här. Kalle, du älskar spett. Ja, nej. Det är gott. Kan vi få en kommentar på spetten idag? Vad är det för spett? Ja, det är kyckling satajspett där. Alltså. Ja. Riktigt delikatess. Åh fan. Ja, Annette spelar idag. Annette, välkommen tillbaks. Du var här förra säsongen. Om vi låter Annette börja prata, då tar hon lite för mycket plats i rutan. Så att vi kör direkt. Det står alltså 11. 10-6 och sen 4-2-0 är poängfördelningen i denna match. Grymt viktigt. Inte så långt kvar på den här summer edition. In med umrarna. Jäklar, nu är det dags att bättra sig. Nej, han är bra. Bra, viktigt för matchen. Ta det nu, Stefan. Nej, har vi här? Snacka om att jag latchar med hans hjärna där. Fy fan vad jag latchar med honom. Okay. Dansa lite nu. Nej, jag skippar dansen. Jag kan inte dansa när jag ligger sist. Det är ingen skakar. Hallå, du ligger ju delad sist nu. Nej. Shit, vad hände? Nej, vänta. 12, 11, 10. Alltså, du är med i matchen. Det där var ju viktigare. Jag är med i matchen. Det var viktigare än... Vad var det viktigare än? Jag vet inte. Dina bilringar. Ja, faktiskt. Jag glömde dem i alla fall för en liten stund. Ja. Så det måste ha varit det. Det är bra. Ja, kul.